morgon på er och välkomna tillbaka hörni. För er som inte varit här tidigare, så som är Mike och alla ni andra. Tusen! Har hittat ett litet skönt ställe här uppe i Malingsbo-klotens område. Jag vet inte riktigt officiellt vad det heter, men jag tror det heter någonting sånt. Förlåt Christer att jag inte vet exakt vad det heter, jag borde veta vad det heter. Men jag är ut med en liten sjö här uppe som har hittat ett perfekt litet spot. Jag spanar in det så här. Här står vi med bilen. För vi är så lite nära den här grusvägen här, men det gör ingenting för det är inte speciellt mycket trafik här, är det inte. Men jag tror inte det är någon som har passerat sedan vi kom igår. Och sen är det en liten parkeringsficka här och sen så har man en... Här nere har man en liten eldplats precis ut med sjön. Ja, förbaskat mysigt litet område faktiskt det här. Det finns en hel del sådana här fricampingställen runt omkring här gör det. Men man märker att det börjar bli vår ute för att det är massor med folk ute naturligtvis. Så det är väl lite av nackdelen när det blir vår och alla ska plocka fram sina husbilar och husvagnar. Men det är väl en del av skärmen också misstänker jag i för sig då, men så kan det vara. Men vi hittade det här lilla spottet som ni ser bakom mig här. Där är vi. Helt ensamma är vi här och det var ju nästan lite förvånande för att det finns en hel del såna här små, vad ska vi kalla det, parkeringsfickor tror vi kallar det för idag. Ja, det bestämmer vi. Parkeringsfickor ut med den här sjön. Som jag inte vet vad den heter. Jag vet faktiskt inte. Jag är osäker. Jag kanske skulle kollat upp det innan jag startade kameran i och för sig, men fan vad kul, 1000 prenumeranter, det är helt otroligt. Jag är så ohyggligt tacksam för er, för allihopa av er. Vad vi ska göra, jag vet faktiskt inte riktigt. Vi ska nog bara njuta lite av naturen och ta det lite lugnt faktiskt. Hektiska veckor, både för Eva och mig. Som en del av er vet om så jobbar jag i fritidsfordonsbranschen. Och verkligt hektiska veckor just nu är det. Och Eva jobbar inom barnomsorgen. Och dessutom håller vi på att ska sälja vårt hus och vi har fått klart med en lägenhet i alla fall som vi ska flytta in till i stan. Men det skiter ju ni i för det här är ingen jäkla lägenhets- eller huskanal här, inte. Vi håller ju på med camping. Men det är det som händer i våra liv just nu och då kände vi att det är lite skönt att komma ut i skogen och ha ett litet andrum, tycker vi. Och vi hoppas ju på att det här gråa försvinner. Ja, titta, nu spricker upp. Eller så var det bara mörkare imorgon, jag vet inte. Att det blir lite soligt tänkte vi. Så vi kunde sitta här ute och ha lite gött kanske. Men jag ska nog ta och spana in det här området lite närmare. Så att håll i er så ses vi lite senare. Hallå! Nu kommer vi. Kommer. Vi har våra gamla 6 kronors bolagspåsar. Hur ska vi göra med dem? Vi ska gå på kusträddardag. Vad är det för något? Ja, man ska leta skräp längs kusten. Nu är ju inte vi vid kusten, men vi har i alla fall vatten. Vi har en egen kust här borta, har vi. Ja. Och det är väl lika illa när det ligger plast i insjöar också. Tänker vi. Så nu gör vi och drar vi vårt strå till stacken. Det här vi är på jakt efter idag. De här hör ju inte hemma i skogen minsann. Så... Åh, vad sagt det var här. Ska jag? Så.
Den tar vi med oss till soptippen. Vi fortsätter leta. Vi har hittat lite grann, men faktiskt... Förvånansvärt lite. Förvånansvärt. Jag tänkte säga besviken lite, men det är ju inte tvärtom. Positivt. Med så lite skräp som vi har hittat. Lite småskräp, men, sådär, men inget... Inga jättebiggisar. Så att vi fortsätter väl våran skräpletarunda, hörni. Har ni med? Byter vi säsong? Måste vi göra oss av med vintersäsongen? Vad håller på med plånkigheten? Ja, men jag håller på att sätta bordet. Jag hittade en flaska glivvagn hemma. Ja, man kan ju inte ha en glivvagn på sommaren. Det här är väl sista sucken på vintern, hoppas vi. Så lite... nu kan vi smaka på lite glivvagn. Det var lite kyligt när vi gick. Det var ju jätteblåsigt. Vi hade ju tyvärr inte grejer till en Irish. Så det hade varit lite smarrigt annars. Så att... ja, men nu har vi stoppat in Aperolen. Då måste vi gliva den ut. Spara ju dumt. Det där är skalea, så det måste gå över. Där är pesto. Och sen så ska vi till... pesto. Sen var det lammetsia. Det var ju termerna. Vi skulle bada källor. Den här 4 timmar. Och det är så mycket längre ner. Ja, då är vi nere i tårna. Ja, men vad ligger, ja, för vi ska ju till Tropea. Men vad ligger då pizza? För här ligger Scalea, den har jag skrivit också. Men jag har inte tittat ut ännu vad det finns att göra där. Men jag tror att vi ska nog... Jo, men Scalea, det var ju de där svenskarna som öppnade restaurang där som bjöd in oss. Ja. Kommer du ihåg det? Det är nedanför där. Nedanför... Alborello. Ja, men ovanför... Otranto. Otranto. Så det är det på uppe vägen. Vi får ta oss ner så där då kanske. Mm. Färdigpanerade schnitzlar, för jag ville göra det enkelt för mig i livet, men vi beställer ju mat från ICA. Jag beställer och du hämtar i matkassan. Det enda som inte kom med den här veckan, det var schnitzlarna. Schnitzel. Men då hade jag kyckling hemma. Så fick jag väl panera på egen hand då. Lite mer gris, men jävligt mycket godare också. Så var det. Täckt av grill kallas det där för. Japp. Du höll ju på med en massa andra saker. Kolla där va. Smarrigt.
Anna älskar kottar. Hon har så fullt att göra nu, för det bara regnar kottar från trädet. Oj! Oj! Oj, där kom det. Vad där här kom det. Oj, en till. Den var god. Alldeles färsk. Oj, kom en till. Min manliga man. Motorsågsmassaken. Så får man inte göra med motorsågen, hörni. Nej. Aja baja. Aja dig. Måste vara försiktig. Korrekt skjututrustning och så vidare på det. Ja. Men vi eldar. Vad säger man om det här som lördagsunderhållning? Nypoppade popcorn. Projektion på husbilsväggen. Med våra lilla pexo och projektor. Oj, det är puls. Alla är jättestressade. Jag vet inte vad jag är. Vi borde träna. Jag glömde även öppen eld naturligtvis. Och en... Jag tror rätt så nöjd fru faktiskt, tror jag. Ja. Jättemysigt. Jaha, vi goda vänner. Då blev det söndag igen och ni vet vad det betyder, tyvärr. Packat ihop har vi gjort och Eva har varit ner och... Tvätta fötterna. Ja, hon skulle bada men... Hörrni, tusen tack för att ni har tittat den här gången. Vi ses en annan helg, misstänker jag. På ett annat ställe förhoppningsvis. Och det här stället var ju faktiskt riktigt gött var det, som ni ser. Vatten. Inte badvänligt än så länge. Hej på er, vi ses en annan gång.